Lögnerna om den svenska neutraliteten, mystiken kring ubåtskränkningarna och frågetecknen runt utredningen av mordet på Olof Palme, det är dimbankar i det svenska samhället. Alla har de granskats av kommissioner, utsedda av regeringen för att, som det heter, vända på alla stenar och ta fram sanningen. Men är det sanningen som kommer fram? Är det ens meningen att den ska fram? Vi har synat några av kommissionerna, maktens verktyg för att granska sig själv. Eller för att skydda sig själv. En självklar sanning under efterkrigstiden var att Sverige var neutralt. Sverige stod utanför alla militära allianser för att kunna vara neutralt i ett eventuellt kommande storkrig. Så sades till svenska folket och till omvärlden. I have heard it said that there have been unofficial dealings with NATO officers and the Swedish armed forces. Would you deny that categorically? Yes, I can deny it categorically. Men den här bilden var falsk. I början på 90-talet kom uppgifter fram om att Sverige i hemlighet samarbetat med NATO och förberett sig att ta emot militär hjälp i krig. Bland annat hade det upprättats en fast radiolänkförbindelse med NATO i Europa och landningsbanor hade byggts ut för att passa det tunga amerikanska bombflyget. Hade svenska folket grundlurats i alla år om neutraliteten. 1993 tillsattes en kommission för att syna vilka förberedelser Sverige gjort för att ta emot hjälp i ett krigsläge. Den kom att ta fram en flik av sanningen. Jag tror folk begriper att man ska vara lydig mot de regler man har fått. Det är klart man ska vara lydig mot de direktiven. Man ska vara trogen direktiven. Neutralitetspolitikkommissionen tillsattes av statsminister Carl Bildt i samråd med oppositionsledaren Ingvar Carlsson. I den satt historiker, diplomater och statsvetare. Ordförande var Gösta Gunnarsson, en veteran från många statliga utredningar och kommissioner. Själv tidigare statssekreterare under regeringen Fälldin, nu landshövding i Jönköping. Tycker du det riktigt att säga att det är i allmänhetens intresse som man gör en sån här kommission? Ja, definitivt. Allmänheten har rätt att få veta. Ja. Har den rätt att få veta allt? Ja, och i den här frågan som vi utreder nu så har vi inte ålagt oss några begränsningar inom ramen för de direktiv vi har fått. Men redan i direktiven fanns en viktig begränsning. Slutåret för kommissionens granskning var 1969. Varför sattes den gränsen? Det vet inte jag. Ola Thunander är specialist på nordisk säkerhetspolitik. Enligt honom utvidgades Sveriges hemliga militära samarbete med väst efter 1969. Det kan vara en förklaring till att kommissionen inte skulle gå längre än så. Det blev för komplicerat att ta upp, helt enkelt. Å ena sidan så hade då förde Olof Palme en neutralitetspolitik som inte bara talade om neutralitet i krigstid eller något sånt, eller i ett inledningsfas i en krig, utan mer eller mindre någon typ av att man skulle stå mellan de båda stormakterna. Och den, för att skapa förtroende för den så att säga krigstida neutraliteten. Den svenska neutralitetspolitiken ska bära orubblighetens prägel. Man ska kunna lita på den alliansfria svenska linjen. Samtidigt så var det ett militärt samarbete som sannolikt gick längre under 70-80-talet än vad det hade gjort under 50-60-talet. Så att det var ett oerhört glapp mellan de här olika sidorna. Och den problematiken, den tror jag inte man ville röra i, helt enkelt. Kommissionen hade också en annan viktig begränsning. Sveriges samarbete med väst gick allra längst på underrättelsesidan och inom till exempel signalspaningen. Men det känsliga området avstod kommissionen från att fördjupa sig i. När det gäller underrättelsesidan så var Sverige en del av det, NATO-familjen. Man var så att säga en... Det var inte så att man samarbetade med NATO, utan man var en del av NATO på underrättelsesidan. Kommissionen skrev i sin rapport: en mer ingående granskning på underrättelseområdet har inte ansetts ingå i uppdraget. Inte ansetts av vem? Jag fick intrycket att det hade klargjorts, men av vem och under vilka omständigheter vet jag inte, att vi inte förväntades lägga tid och arbete på att gå in på underrättelsesidan.
Varför valde ni bort underrättelsesidan? Ja, vi har inte valt bort den. Vi har redovisat översiktligt detta. Men detta var ju inte huvudsaken för oss, utan det var ju att redovisa mottagandet av militärt bistånd. Om man tittar på en sån sak som den signalspanande DC-3, och den hade för sig för någonting efter Baltikums kuster och samlade in strategisk information, och den gick mer eller mindre regelrätt vidare till främmande makt, så måste man allvarligt ifrågasätta om inte det också kunde ha avgörande betydelse för en, så att säga, tyst eller en öppen allians, vad det nu handlar om för någonting, som då står i direkt motsats till neutralitetspolitikens grundläggande principer. Så du menar att för att kunna bedöma om sån här nära samarbete på underrättelsesidan ledde till något åtagande i krig, så måste man först ta reda på vad det var för underrättelsesamarbete? Ja, man måste ju framförallt ha en öppen hållning. Underrättelsefrågorna ska vara med och förmodligen stå i första rummet. Ja. Samtidigt så kan ju samarbete på underrättelsesidan utgöra en förberedelse för att ta emot hjälp i ett krigsläge. Ja, det är möjligt, men vi har gjort vår huvuduppgift och den har vi verkställt, och det har vi gjort på ett bra sätt. Det är klart att hela bilden av den svenska politiken skulle bli mer nyanserad, mer mångfacetterad om vi hade haft med underrättelsesidan. I sin rapport bekräftade kommissionen att Sverige gjort vissa förberedelser för att ta emot militär hjälp från väst, men den fann att regeringen i huvudsak gjort vad en ansvarskännande regering borde göra. Men genom slutåret 69 och att underrättelsesidan inte granskades närmare undvek man att komma in på de mest brännbara delarna av västsamarbetet. Den kommission är ju då inte, den ska liksom inte gå in på alla, så att säga, all sanning, utan den ska gå in, den ska ta upp, den ska återupprätta ett förtroende inom befolkningen för den förda för politiken. Och det tror jag att man, så att säga, i viss del lyckades med på det här sättet. Enligt Ola Thunander var det kanske inte någon slump att kommissionens rapport, som innehöll en lagom bit av sanningen, kom bara 9 månader före EU-omröstningen. För ett EU-inträde så var det också nödvändigt att förbereda den svenska befolkningen på att det här inte var ett så stort steg, och att man på det sättet genom den här kommissionen kunde markera att Sverige hade varit mycket nära väst hela tiden, under hela efterkrigstiden. Och därmed så var steget in i EU, så att säga, snarare ett steg söderut än ett steg västerut. Hade det någon betydelse, tror du, att EU-omröstningen stod för dörren och att neutralitetsbegreppet, så att säga, skulle avdramatiseras, att man skulle visa att vi hade haft redan ett samarbete med väst? Kan jag inte tänka mig. Tror du det var följden av den här utredningen? Nej, tror jag. Neutralitetspolitikkommissionen är ett exempel på hur bara en del av sanningen tas fram. Vi ska nu se ett exempel på att en sanning som en kommission tagit fram med allvarliga konsekvenser för landet senare visat sig vara högst osäker. Under 2 veckor i oktober 1982 jagade marinen misstänkta ubåtar i Horsfjärden i Stockholms södra skärgård. Det var bara ett år efter det att den sovjetiska U-137 grundstött utanför Karlskrona. Och så sent som i förmiddag släppte man alltså sjunkbomber, och det kommer man att fortsätta med, för ubåten ska upp och den ska identifieras. Någonting annat vore allt för nesligt. Man kan inte acceptera främmande ubåtar mitt inne i det mest hemliga området i Stockholms skärgård. Världspressen bevakade ubåtsjakten i Horsfjärden med stort intresse, men ingenting kom upp. En kommission, ubåtsskyddskommissionen, med 5 politiker som tillsatts av regeringen Palme, slog i sin rapport fast att 6 ubåtar varit inne i Horsfjärden, 3 stora och 3 små, och att de kom från Sovjetunionen. De slutsatserna underkändes 12 år senare av en annan kommission. De drog mycket djärva slutsatser på ett mycket tunt material. Du underkänner deras slutsatser? Det är ju inget som säger att slutsatsen är fel, men bevisföringen håller inte. En ubåt behöver ju inte stå på grund för att vi ska veta var den hör hemma.
Indicierna i Hårsfjärden var observationer av föremål som tolkades som ubåtstorn, ljudsignaler i vattnet och mystiska bottenspår från dittills okända farkoster. Vi flyttar över den här överläggsbilden, så är det här tecknarens syn på hur en sån farkost ser ut. Och det är alltså en farkost som egentligen är alltså en ubåt, men som även kan förflytta sig. Tolkningen av indicierna gjordes av marinens experter och politikerna i kommissionen lät sig övertygas, men indicierna visar sig nu vara mycket osäkra eller helt felaktiga. Resultaten av vår signalspaning mot radar och radiosändningar pekar också klart på Warszawapaktubåten. Ja, vår bedömning är att det var ett missförstånd. Hur då? Jo, man har alltså två inspelningar som, när man då har riktningsinspelning och lägger det i kors, leder till att denna låg på svenskt vatten. Det visar sig att de här inspelningarna är inte samtidiga utan gjorda med ett antal minuters mellanrum, och då kan det vara två helt olika källor. Får jag fråga då, hur bara säkra är ni då, om du ska försöka säga det en gång till, hur bara säkra ni är på att de verkligen är sovjetiska och Warszawapaktsubåtar? Vi är helt säkra efter de indikationer som finns. Jag skulle vilja skilja mellan ta reda på kommissioner och komma överens kommissioner. Det kan vara så att man verkligen vill veta hur var det egentligen. Men det kan också vara så att en fråga har varit kontroversiell. Och sen vill man att ett antal betrodda personer ska komma överens och säga så här och så här var det, så här ska ni tycka i fortsättningen. Kan du lova svenska folket att det kommer inte att upprepas igen att en främmande ubåt kan ta sig ända in i Stockholms hamn och visas utanför Kungliga slottet? Nej, det kan jag inte göra. Det kan ingen göra. Det var ju en komma överens kommission. Det svenska sinnet krävde den gången att man skrev på. Att liksom hysa något tvivel, det skulle ha varit att liera sig med fienden. Och även om man har sysslat en del med de här frågorna, så har jag personligen, tycker jag, ibland nästan fyllts av något inre raseri över den fräckhet som har legat bakom dessa upprepade kränkningar. Inte minst de som varit efter Hårsfjärden. Risken. Om man tillsätter en kommission i en sån här laddad situation, en kommission som består av politiker, då är det väldigt stor risk att det går fel, att de på något sätt tar det här som en politisk manifestation och inte som ett sätt att ta reda på och kritiskt granska fakta. Regeringen har överlämnat en protestnot till den sovjetiska regeringen. ...1995 tillsattes en ny ubåtskommission bestående inte av politiker utan av tekniker och jurister för att granska vad som egentligen pågått i de svenska vattnen från 80-talets början och framåt. ...1994 hade det visat sig att minkar åtminstone de senaste åren lurat marinens ljudexperter som tolkat dem som främmande ubåtar. Minkarna hade till och med fått statsminister Bildt att skriva brev till president Jeltsin och protestera mot de fortsatta kränkningarna. Den nya kommissionen skulle se om det fanns stöd för de slutsatser militären och vissa politiker dragit, då mängder av tekniska indikationer och iakttagelser av påstådda grodmän och ubåtstorn under 80-talet tolkats som att en främmande makt systematiskt genomförde kränkningsoperationer mot den svenska kusten. Varje år rapporteras flera hundra händelser som kan tyda på främmande undervattensverksamhet utmed svenska kusten. Bara sedan 1985 har försvaret fått in ungefär 5 000 rapporter.
Man hade fått höra fantastiska historier om att det hade under många år pågått fullkomliga invasioner av våra kuster och den svenska skärgården. Och jag tänkte att allmänhetens intresse måste vara, är detta sant? Ubåtskommissionens slutsats efter 10 månaders arbete och granskning av 6000 rapporter är den här. Vi är absolut säkra på 9 eller 10 fall. Det beror på graden av bevisning. Av de 10 fallen kunde kommissionen bara knyta ett, den grundstötta sovjetiska U-137, till en bestämd nation. De andra har 4 fall av okända bottenspår, 3 sonarindikationer och 2 skador på militära installationer. Men med det här resultatet var militären nöjd. Jag tycker att det här är ett erkännande utav Försvarsmaktens och då framförallt marinens kompetens och objektivitet. Men Anna Christensen såg inte kommissionens uppgift som att bara redovisa en handfull oförklarade tekniska indikationer. Hon ville besvara huvudfrågan. Jag tog och läste direktiven och där stod det faktiskt att man skulle ta reda på om den bild som skapas av ubåtskränkningarna hade ett hållfast underlag. Så jag tyckte det var alldeles självklart vad jag skulle göra. I direktiven till kommissionen stod det: den huvudsakliga uppgiften för kommissionen är att granska och offentligt redovisa en samlad bild av vad som förekommit. Den ska därvid pröva hållbarheten i de slutsatser som dragits om undervattenskränkningarnas omfattning och karaktär. Men skulle du kunna leta reda på det ställe där ni svarar på vad den samlade bilden var? Mm. Jag antar att i sammanfattningen bör finnas ett svar på huvudfrågan. Ja, det finns inte explicit. Vi har inte explicit svarat på den. Utan vi har alltså, du kan säga att det är implicit i mycket stor utsträckning. Och det står mellan raderna alltså. Bilden har, det visar alltså handlingarna, skapats och utformats i marinstaben. Den har sedan spritt sig vidare, inte till hela försvarsstaben tror jag. Det är åtskilliga som har varit skeptiska. Men den har sedan också helt och hållet accepterats av politikerna. Och vad allmänheten egentligen har tyckt, det vet jag inte. Men massmedia har i alla fall gjort sitt allra, allra bästa för att bekräfta och förstärka den här bilden. En bild som du tycker inte har något stöd. Just det. Håller du med Anna Christensen om att den samlade bild som har getts allmänheten av ubåtskränkningarna under 80-talet saknar stöd i materialet? Ja, med vårt sätt att angripa materialet så finns det inte underlag för det. Då är du stort sett överens med Anna Christensen om den saken. Ja, jag tror att vad det hela handlade om egentligen, hennes reservation, var att hon ville formulera det här väldigt starkt. Tydligt kanske? Väldigt tydligt. Medan ni inte alls formulerade? Medan vi inte formulerade alls. Och jag, det är bara att konstatera att vi borde ha på den punkten skrivit någonting och konstaterat detta. Men jag tror att detta kan man dra slutsatsen implicit att läsa rapporten. Det var nog vår tanke. Ordföranden Håge Forsberg säger att de har samma uppfattning, majoriteten, som du om att den här totala bilden inte har något stöd. Ja, det skriver de i alla fall inte. Han säger att det syns mellan raderna. Ja, men jag skriver det på raderna eftersom detta var huvuddelen av uppdraget. Det finns många exempel på kommissioner som inte nått ända fram. Men här inne finns ett exempel på motsatsen. Där mandatet var fritt och den politiska viljan fanns att gå hela vägen. Efter en serie avslöringar av övervakning och avlyssning beslutade Stortinget i vinter 1994 att en egen kommission skulle granska verksamheten till de hemliga tjänsterna. Intryck av andra kommissionsarbeten, det är ju att på samma måte som i Sverige tror jag att man kommer omtrent halvvägs och så är det stopp.
Men här i förbindelse med denna kommission så har man tvärt emot ett intryck av att man har kommit så långt som det är möjligt att komma. Den norska Lundkommissionen fann efter sin granskning att norska säkerhetspolisen under hela efterkrigstiden olagligt övervakat, avlyssnat och registrerat människor och organisationer på den politiska vänsterkanten, till stora delar på initiativ av de norska socialdemokraterna, Arbeiderpartiet. Kommissionens rapport var en detaljerad kartläggning och kritik av den verksamheten, där också de ansvariga pekades ut. Ja, selve bakgrunden är ju att påståenden om politisk övervakning har ligget som en verkebyll i norsk politisk debatt i svärt många år i efterkrigstiden. Det lyckades då oppositionen att samla sig om ett krav om att få alla kort lagt på bordet, och Arbeiderpartiet blev motsträvande med på detta till syvende och sist. Det var alltså norska riksdagen, stortinget och inte regeringen som tillsatte kommissionen, och det är förklaringen till att den kom att gå så långt. Vi prövde att bestreba oss på att nu skulle vi en gång för alla komma igenom för att förklara vad som hade föregått. Hade det föregått något olovligt eller irregulärt? Och visst det hade det, så måtte ju det få följder. Därför, för att alla skulle ha den största möjliga grad av tillit till denna kommission, så blev den ju gitt väldigt vid fullmakter. Kommissionen fick fritt mandat att granska hela efterkrigstiden fram till våra dagar. Den fick fri tillgång till alla arkiv, den hade ingen tidspress, och stortinget stiftade till och med en särskild lag som gav kommissionen rätt att under vittnesplikt kalla in människor som en domstol, vilket gav den en unik tyngd. Medlemmarna i kommissionen var tre jurister, en militär och en historiker. Professor Berge Furre, som själv varit utsatt för övervakning i början på 60-talet när han som ung vänsterpolitiker var med och grundade Socialistisk Folkparti. Ordföranden i kommissionen, Kjetil Lund, är domare i Norges högsta domstol. Han anses som radikal och han har haft stor betydelse för att kommissionen uppfattats som trovärdig i Norge. Det vi uppfattade som viktigt när vi avgav rapporten var att den måtte innehålla en eget omfattande beskrivelse av de faktiska och rättsliga förhållanden, lika att det var möjligt i störst möjlig utsträckning för en läsare själv att danna sig ett bild av hållbarheten i kommissionens konklusioner. Skulle en sån här kommission kunna bli till i Sverige? Jag tror det hade varit vanskligt. Varför? Fordi det är mitt intryck av att det svenska maktapparatet är något dyktigare till att beskytta sig själv än den norska. –1994, nära 9 år efter mordet på Olof Palme, tillsattes ännu en kommission för att granska den resultatlösa polisutredningen. Vilken egenskap är viktigast för dig och för kommissionens ledamöter när ni går in i det här jobbet? Det är att arbeta med förtroende. Att omvärlden uppfattar det här som seriöst och förtroendefullt. Men genom det sätt kommissionens arbete lades upp på riskerade den att komma fel och att gå i samma fällor vi sett andra kommissioner råka in i. Inga-Britt Alenius är generaldirektör för Riksrevisionsverket och ledamot i kommissionen. I mars i år skrev hon ett brev till ordföranden Marjasin där hon pekade på att kommissionen så som den arbetade riskerade att drunkna i materialet och på samma sätt som den senaste ubåtskommissionen fastna i enskildheter och inte se den totala bilden. Man skulle kunna likna det till vid att om vi har ett stort skogsområde som ska kartläggas, så startade man genom att räkna varje träd och sen fann vi att här finns 1 miljon träd, men vi vet ingenting om hur terrängen ser ut och vilka djur som finns där och vilka betingelserna är för skogsbruk och så vidare. Alltså måste vi finna ett helikopterperspektiv på den här stora utredningen. Vi måste attackera de här
500 000 textsidor på ett sätt som gör att vi får en överblick och kan lyfta oss ur bruset av informationen som finns. För att vara tillspetsad så är det att det är ointressant om vi granskar om polisen har gjort fel saker på ett korrekt sätt. Vi måste ju se efter om polisens strategiska vägval, där man inriktar sig på en typ av spaning, har varit väl underbyggt. Vilken var motbilden i en sån situation till exempel? Vad var alternativen? Menar vi att polisen har värderat och har man haft fog för att driva spaningen i en riktning istället för att fullfölja ett annat spår? I de senaste åren har man ju valt att helt inrikta sig på en ensam gärningsman. Är det ett sånt vägval som ni ska granska? Jag menar att det är ett typiskt vägval för att då granska vad har polisens argument och motiv varit för att inrikta sig spaningsarbete just precis på det här området? Och vad har alternativen varit? En viktig del av kommissionens arbete är att fråga ut de polischefer och åklagare som varit inblandade i Palmeutredningen. Men hur sanna blir svaren? Någon lag om vittnesed, likt den som Stortinget gav Lundkommissionen, kan inte en svensk kommission stödja sig mot. Hans-Gunnar Axberger är ledamot och också ny huvudsekreterare i Palmekommissionen. Han menar att det inte är genomtänkt hur granskningskommissioner kan och ska arbeta i Sverige. Man kan säga så här att en sån här kommission, den är både tandlös och farlig på en gång. Den är tandlös på det sättet att människor som kallas in för att lämna information, de behöver i princip inte komma överhuvudtaget. Och om de kommer så talar de inte under ed eller någonting sånt. Så att de kan i princip låta bli att lämna ifrån sig dokument som de har eller säga hela sanningen och så vidare. Så det är naturligtvis en svaghet att en kommission är tandlös på det sättet. Samtidigt är det här lite farligt därför att de personer som trots allt kommer och lämnar information, de har ingen rättssäkerhet. De vet inte i vilket sammanhang de uppgifter de lämnar kommer att användas. Vissa bjuder man in bara för att inhämta information. Andra bjuder man in för att kontrollera, har den här personen egentligen gjort sitt jobb på ett riktigt sätt. Framtida kommissionen borde ha klarare regler för vad man kan göra och inte göra. Och inte minst för vilka rättigheter de personer som inbjuds ska ha. Andra kommissioner har som vi sett haft svårt att närma sig de känsligaste delarna av sitt uppdrag. För den här kommissionen är kanske den känsligaste delen säkerhetspolisens agerande i Palmeutredningen. Sigvard Marjasin hade själv nyligen inlett granskningen på Säpo när avslöjandena om hans kvitton och fakturor tvingade honom att lämna kommissionen. Har ni fått se alla uppgifter? Har ni fått se Säpos uppgifter? Det är moment 22-frågan. Vi kan ju inte i varje fall dagsläget riktigt veta om vi har fått se alla Säpos uppgifter. Men min ambition, jag vet ju också att den nya ordförandes ambition är att vi ska ha tillgång till allt material som finns i polisutredningen. Problemet är ju att veta att vi också får tillgång till det materialet. Det är ett problem som återstår för oss att lösa. Jag menar att det är oerhört väsentligt att kommissionen har tillgång till allt material som finns. Som ny ordförande i kommissionen utsåg regeringen i augusti i år landshövdingen i Gävleborg, Lars-Erik Eriksson. Det är mycket på honom det nu beror hur den här kommissionens arbete kommer att lyckas. Vilken är den viktigaste egenskapen när du går in i det här arbetet? Ja, jag tror att det viktigaste är att man tar väldigt seriöst på uppgiften och att man har ett väldigt öppet sinnelag. Det tror jag är väldigt avgörande. Man kan inte omge sig med förutfattade meningar när man går in i något sånt här. Då tror jag att det är lätt att man kan komma fel. Vi är helt säkra efter de indikationer som finns. Jag tror folk begriper att man ska vara lydig mot de regler man har fått. Allmänhetens intresse måste vara, är detta sant?